Säger jag. Hallå, vi har matat oss inte mot Zuckerspritt. We are the heroes of Solo. Var det Sanna? Okej, jag kör på svenska här, va? Vad ska jag göra? Okej. Hon är nervös. Här står vi med vinnaren av Eurovision Song Contest 2015. Och det är en sån stor ära för mig att få stå bredvid dig, Måns. Grattis, försök beskriva hur är känslan just nu. Men den är helt ofattbar. Det här är, jag har ju drömt om Eurovision hela mitt liv. Och så står jag här och kommer jag hit liksom efter tre försök i Mello. Och sen så får jag gå och vinna hela skiten. Och det är helt bisalt. Men jag är bara så fenomenalt lycklig och tacksam till alla som har jobbat med det här numret. Låtskrivarna, David och Fredrik som har gjort det. Och alla som har jobbat med mig under den här tiden. Jag är så sjukt tacksam med. Ja, men alltså du gjorde ett helt fantastiskt framträdande tillsammans med din superkör. Såklart, alltså Britta Bergström. Britta, Jeanette, Linnea, Micke och Alex. Ja. Alex Holmgren, Micke Blomqvist, Linnea, Deb, Britta Bergström och Jeanette Olsson. Och det var så underbart att titta på dig. Du var utstrålade som värme, det var som glädje. Helt ärligt tal, det kändes som att du verkligen bara njöt på den här scenen. Men ja, det är ju det, att man repar så sjukt mycket här. Man repar två gånger varje dag inför fullsatta läktare. Och då blir det liksom, till slut så undrade jag lite, vad är det jag ska göra bättre liksom? För det kändes ändå som att det släppte aldrig riktigt. Och så testade jag på genrep idag, att bara, nej men okej, nu skiter jag i det. Nu tänker jag bara, kör för läktarna, kör för publiken på plats och inte fokusera så jävla mycket på att spänna ögonen i kameran. Och då blev det en helt annan lättnad och en helt annan glädje i det, tror jag. Ja, du har varit klockren på alla rep, måste jag säga. Alla framträdanden du har gjort. Och sen måste jag ju fråga, vad tror du det var som gjorde att tv-tittarna liksom bara föll för det här numret? Jag vet inte. Alltså jag var ju helt säker igår, när jag såg genrepet igår och såg Italien och Ryssland för första gången. Så kände jag ju att nej, det här, jag blir ju trea. Men jag vet inte, jag hoppas att folk såg att det var ett modernt nummer, att det var en modern låt, en hit. Och att förhoppningsvis att de gillade mig också. Ja, det gjorde de ju verkligen. Men vad händer nu då? Vad händer ikväll? Vad händer framöver? Berätta. Jag har ingen aning, jag tror att det är schema hela kvällen och natten nu. Men jag vet inte, nu har jag så mycket energi så nu kan jag hålla på ett tag till. Men jag hoppas att det blir lite vin sen med vännerna och delegationen och familjen. Det är du väl värd. Alltså, vi svenskar, vi är så otroligt stolta över dig. Du har gjort ett fantastiskt jobb och jag är så glad att jag har fått vara med om den här kvällen. Alltså. Helt underbart. Jag får säga det till alla svenskar som kollar då, att jag är så fruktansvärt tacksam att jag fick den här chansen. Är det där? Det är den kameran. Nej, nu är det den. Att jag fick den. Då är du tillbaka i den. Att jag fick den här chansen. Jag kunde inte vara lyckligare. Tack. Tusen tack, Måns Zelmerlöw. Ett stort grattis. Och dansa nu. Du är här på scenen och äg festen. Det vet jag att du kommer göra. Stort grattis. Roligt. Det är underbart. Ja, Måns Zelmerlöw tog Eurovision Song Contest 2015! Jag tror på musklerna, tror du? Mm.